Hejsan allihopa! Idag tänkte jag börja med någonting nytt som jag inte gör på min vad ska man säga, YouTube-kanal. Jag tänkte börja med favoriter, alltså månadsfavoriter. Så det blir bara att jag förklarar vad jag använt, alltså produkter eller saker eller händelser som jag bara förklarar hur mycket jag har tyckt om dem eller hur mycket jag har använt dem under föregående månad. Så nu är det början av november, nu kommer jag säga mina favoritprodukter som jag har använt under oktober. Så hoppas ni förstår vad jag menar, annars bara skriv en kommentar att ni inte riktigt förstår, så kan jag förklara bättre. Men jag tänker att jag hoppas att ni förstår. Anledningen till att bakgrunden är lite annorlunda är för att jag är i gästrummet just nu. Så, men jag tänkte bara börja nu. Så jag börjar med typ så här produkter. Så någonting jag har använt väldigt mycket under oktober månad är den här läppskrubben som jag fick av mina kompisar. Och den heter Bubblegum och det är liksom lip scrub, kan ni se där. Och det är liksom bara en läppskrubb som luktar helt otroligt. Som ser ut sådär inuti. Och jag bara tar lite på ringfingret och liksom skrubbar läpparna. Och det är jättebra nu innan, liksom till hösten, nu när det blir så kallt och läpparna blir frasiga. Så man bara skrubbar bort de döda hudcellerna. Och en till läppprodukt som jag använt väldigt mycket under den här månaden kan man se att, alltså det var så lite kvar och den var typ så. Det är det här läppbalsamet från ÖoB faktiskt, det heter Sense, märket heter Sense och det är bara läppbalsam. Och det luktar jordgubb. Och det gör det. Och de här köper man i, man får 2 stycken för 10 kronor på ÖoB. Så väldigt bra pris också. Och det har jag bara använt varje dag och bara applicerat på läpparna. Och det räcker ganska länge också, så ja, absolut favorit. Någonting annat som luktar väldigt gott är, det är den här tvålen. Så jag älskar den här tvålen. Nu har jag liksom skurit den så att den, liksom, den ser lite konstig ut. Men det, jag köpte den för inte så länge sedan. Men det är en tvål från Lush som heter Honey I Washed the Kids. Och den bara, alltså den bara smälter i dina händer och den luktar så himla gott. Och jag har faktiskt bara använt den 2 gånger, så jag menar, det låter jättekonstigt att jag säger att det är favorit för månaden, men jag menar, jag var tvungen att ta med den bara för att varje gång jag ser den och går förbi den i badrummet så bara måste jag gå lite bara och gå tillbaka. Så det är väl värt, alltså 100 gram för 49 kronor, det är väl värt det. Alltså gå och köp det om du tycker om honungsdoft. Jag ursäkta för att ljuset är lite så annorlunda här. Någonting annat. Det här har absolut varit en favorit. Jag köpte mina glasögon i början av månaden och då fick jag med en så här liten så här sample size, ni vet, som man bara får så här tester på rengöringsspray för glasögon. Så man bara sprayar på glasögonen och sen tar man en liten näsduk typ och typ så här, liksom, ja. Och de var ju där gratis när jag fick glasögonen. Det var jättesmart för man fick verkligen en liten liksom. Och det räckte mig, alltså jag började använda den direkt och den var så bra. Och den räckte kanske 2 veckor. Och sen gick jag och köpte den här stora för inte så länge sedan. Men jag menar, jag har fortfarande använt den här produkten under hela månaden. Bara för att det är riktigt så här väldigt bra. Någonting annat jag fick under min födelsedag är det här teet från Tehörnan. Och den heter Havtorn och jordgubb. Och jag har visat den här i min födelsedagshaul. Alltså ljuset blir bara fucked up. Och det här smakar så gott. Alltså den här påsen är här nu. Alltså det är så lite kvar. För jag har bara druckit det här under typ hela månaden. Inte varje dag, men nästan. Nästan typ varannan dag. Och den smakar så gott, så jag funderar på att gå tillbaka och köpa en till påse. Men jag har en till påse som jag inte använt så mycket utav, som jag inte har haft chans att använda. Så att den ska, det kanske kommer med nästa månads favorit. Ett favorit nagellack. Jag kommer säkert ta med ett nagellack varje månad. För att jag, alltså jag har nytt nagellack varannan dag. Och jag köper jättemycket nagellack. Jag kan göra en nagellackskollektion kanske. Bara nagellacksvideo där jag visar alla mina nagellack. Och
hur jag sorterar dem och sådär. Men okej, det här är ett nagellack som är, alltså det är typ så här, det är perfekta chokladbruna färgen. Alltså om ni kan se så. Det är liksom, ja, ni får ursäkta videokvaliteten eller bildkvaliteten, men ja. Perfekta nagellacket för höst. Och det här är Depends nagellack som går att hitta typ var som helst. Och det här är nummer 230. Så om du kan få dina händer på, det här nagellacket, köp det. Det är så fint på naglarna. Just nu har jag ett annat nagellack, men det, den här har jag använt väldigt mycket under den här månaden, bara för att det är så här höstmånad och då har jag använt det mycket. Och på tal om choklad så har jag, oj, upp och ner. Min mamma skrek, jag blev skiträdd. Så har jag ätit jättemycket, eller inte jättemycket, men under den här månaden, alltså grejen är, jag har inte gillat mörk choklad. Alltså typ aldrig, jag har aldrig gillat mörk choklad, jag hatar mörk choklad. Men sen typ så här, för oktober månad har varit väldigt så här, nej, september månad var väldigt, alltså jag var väldigt så här intresserad av sport och ville typ så här gå ner i vikt och åt inte så speciellt mycket godis och sådär, utan jag bytte till det här och tänkte att what the hell, för jag älskar choklad och helvete ljuset, ja. Jag måste ha någon så här choklad, så jag köpte den här och bara, jag köper den. Och testade den, och det var så gott, speciellt den här, speciellt den här mintchokladen, jag älskar mintchoklad. Men just den där, alltså, så gott. Och det är liksom, jag tycker det är godare än vanliga choklad, typ så här Marabou. Eller ja, det här är Marabou, men jag menar vanliga Marabou. Marabou Premium är det här. 70% cocoa mint. Jag älskar den här. Så gott. Och sen en väldigt random favorit är den här cykelsadelvärmaren. Och ni bara, what? Varför skulle du ha med, ja, det handlar inte om smink i de här favoritvideorna sådär, utan det handlar om mina favorit, liksom, saker som jag använt mycket. Och jag har använt den här varje dag, för jag har cyklat hela månaden. För jag har inte haft råd att lägga pengar på, eller jag har inte velat lägga pengar på ett busskort. Så jag har bara använt den, det är så här cykelsadelvärmare, vad man säger. Och jag har använt den varje gång och det är bara så bra. Och jag köpte den på Clas Ohlson för typ 40 spänn, så väldigt värt. Jag skriver upp mina favoriter på papper, tänker jag. För då kommer jag komma ihåg vad jag liksom vill nämna. Så jag kommer nämna oktobers roligaste. Och det är liksom, alltså oktober har varit en väldigt händelserik månad eftersom jag har fyllt år. Alltså jag har gjort massor med grejer, så jag måste nämna en utav dem. Och alltså att jag har fyllt år har kommit på liksom andra plats. Det var så nära att det kom på första plats. Men min roligaste händelse den här månaden var faktiskt resan till Rhodos. Som jag åkte på med Alva och min mamma. Och det var så kul och det var så liksom så här välbehövt och skönt att liksom så här få vila upp sig och sådär. Och det var första gången jag åkte med en kompis. Så det var jättekul. Så det blir liksom roligaste minnet. Eller roligaste liksom saken. Alltså det är så mörkt nu så man blir så jättetrött. Okej. Och månadens tråkigaste är, när jag kom hem från resan så fick jag typ så här. Jag fick jättedålig hy, eller jag vet inte vad man ska säga, alltså min hy blev bara sämre än sämst, alltså den var bara typ såhär, alltså ansiktet var bara så här, jag vet inte hur jag ska förklara det, var bara, jag var tvungen att skrubba typ varje dag, och så var jag tvungen att liksom så här använda massor masker, och bara liksom, jag vet inte, bara ta hand om hyn som tusan, så liksom, jag vet inte, jättekonstigt, men liksom, ja. Det var inte bra. Så det är det tråkigaste som har hänt den här månaden. Mitt ansikte har typ varit fucked up. Och månadens favoritartist är faktiskt Taylor Swift. Och jag har inte, alltså jag har hört talas om henne. Jag är inte dum i huvudet och borta från världen
alla har hört talas om henne. Men jag har aldrig vetat, liksom, jag har aldrig lyssnat på hennes låtar speciellt så där, utan jag har liksom, oh shit. Så nu vad jag gjorde med mitt öga nyss. Jag typ så fick en ögonfrans i ögat, okej. Favoritartist Taylor Swift. Jo, jag har aldrig liksom lyssnat på hennes låtar med meningen, om man säger så. Men jag vet inte varför jag började göra det den här månaden, men det har bara liksom, jag gjorde det, alltså, åh. Jag är så trött. Men jag gjorde det och jag älskar henne. Jag älskar alla hennes låtar. Alltså hon är så bra och jag fattar inte att jag inte har vetat om det, för vetat om henne. För jag älskar countrymusik. Alltså jag älskar all typ av musik, men jag menar speciellt countrymusik för att jag typ, jag gillar att sjunga på det sättet. Så det har bara varit här underbart. Jag typ laddat ner typ alla hennes låtar och haft dem på mobilen och bara spelat dem. På repeat. Favoritlåt, det är fortfarande från Taylor Swift, bara för att jag har lyssnat typ bara henne. Det måste vara Mean med henne eller Sparks Fly. Lyssna på dem. Jag kan länka dem här nere, så liksom tryck på informationsgrejsimojsen här på YouTube. Och så länkar jag till de två låtarna, för de är jättebra. Men typ alla hennes låtar är bra. Ja, det var allt för oktobers favoriter, eller vad man ska säga. Jag gör säkert en på november och december och alla månader, om ni tycker om den här videon. Eller den här typen av video. Okej, ha det med.